Att arbeta med digital delaktighet är en viktig del idag av bibliotekens uppdrag. Mm. Hur är det organiserat i Helsingborg? Är allting, går allting liksom via Digidel? Nej, det gör det faktiskt inte. Utan vi arbetar mycket medvetet med digital delaktighet i Helsingborg. Och vi har gjort det sedan många år. Det började egentligen 2015 när vi omorganiserade vårt bibliotek. Och då startade vi en egen avdelning som arbetar med digital delaktighet. Avdelningen SÖK och de har ett uppdrag att jobba med digital inkludering för alla, men med särskilt fokus på barn och unga och äldre. Ganska häftigt. Ja. Men, berätta lite så hoppar jag tillbaka sen. Ja. Varsågod. Så att det är en viktig fråga för oss på Helsingborgs bibliotek och Digidel Helsingborg är en del av vårt arbete med digital delaktighet, men vi gör mycket mer saker och har jobbat länge med de här frågorna. Till exempel med IT-verkstäder för barn i olika åldrar där de får prova på teknik. Men vi vill gärna koppla det till berättande och berättelse. Och vi har också haft jobbat nära träffpunkter i Helsingborg. Och träffpunkter det är platser för daglediga. Men där vi möter framförallt seniorer och haft surfcaféer och teknikhjälp och digital handledning på olika sätt. Men nu ska jag prata om Digidel Helsingborg som är ett projekt. Och det är ett treårigt projekt och vi invigde i februari i år. Och det som är speciellt med vårt Digidel Helsingborg är att vi driver det tillsammans med stadens digitaliseringsavdelning. Så att de är med och finansiera projektet, men är också med i arbetsgruppen som driver det. Och projektet är på 3 år, men det är också skrivet i uppdraget att det ska bli en permanent verksamhet efter projektavslutet. Och för oss betyder det mycket som bibliotek att vi har med oss digitaliseringsavdelningen in i det här projektet. Och det är inte bara för att vi får finansiering den vägen, utan det är också för att det vi får ta del av varandras kompetens och det ger också vårt bibliotek en annan synlighet i staden. Innan vi började vårt projekt så gjorde vi djupa intervjuer med våra användare. Vi genomförde invånardialoger under 2016 och 2017. Och där intervjuade vi dem i flera steg och framförallt var det då de som använde datorerna på biblioteket men även ute på våra områden och vi ville titta på hur de tyckte att det funkade, hur miljön fungerade, om de fick tillräcklig handledning och sådana frågor. Och det materialet gav oss viktiga insikter som vi kunde ta med oss in i vårt projekt och kanske den allra viktigaste att de som kommer till oss, de gör det för att de inte har någon annanstans att ta vägen. Det kan handla om att deras skrivare inte fungerar för dagen, men det kan också handla om att man faktiskt inte har tillgång till tekniken själv. Och vi har då 3 ben som vi står på i det här projektet. Vi ska vara en plats för lärande kring digitala verktyg och digitalisering. Både för nybörjare och erfarna. Och det kan man väl säga är biblioteksbenet i projektet. Sen ska vi också vara en plattform för alla som arbetar med digitaliseringsfrågor i Helsingborg. Och ett gemensamt mötesrum där invånarna och stadens medarbetare kan samskapa kring olika digitala projekt. Till exempel om staden ska utveckla nya e-tjänster så kan de komma till Digidel Helsingborg och möta invånarna där så att de kan vara med och göra tjänsterna bättre. Och vad vi gjorde då när vi öppnade i februari det var att vi samlade all teknik för vuxna på en yta i biblioteket. Tidigare hade den varit spridd över flera plan. Och vi har ungefär 32 datorer, 23 datorer som man har tillgång till där.
5 iPads och mycket annan teknik. Men jag tänkte egentligen inte gå in så mycket på tekniken utan mer prata om zoner. För ytan så har vi en utbildningsdel här. Där har vi 10 datorer och där kan man också ha undervisning. Vi har en projektor och en duk. Vi har en zon här som vi brukar kalla för den kreativa delen. Och där har vi till exempel Photoshop, InDesign, andra typer av avancerade programvaror. Vi har också SketchUp för 3D-modellering. Och i det rummet finns också en 3D-skrivare. Vi har även 5 stycken datorer där man kan skanna. Och en skrivare i det utrymmet. Och sen har vi en del som är mer en utställaryta. Och det är oftast i den här ytan som vi jobbar när vi har workshops eller arrangemang på olika sätt. Och där har vi då till exempel iPads, men vi har också en stor skärm här så att vi kan jobba med mikroföreläsningar om vi vill. Och den skärmen styr vi också innehållet på så vi kan visa filmer eller göra reklam för events. Eller till exempel nu de här fina filmerna från internetkunskap.se kanske. Yes. Vad jag ska säga också kring basutbudet är att Digidel Helsingborg har öppet samma tider som biblioteket och bemannas alltid av 2 personer. Sen har vi då också lite mer teknik som vi har köpt in och det är också tack vare det här samarbetet som vi har med digitaliseringsavdelningen. Vi har till exempel Nao som är en humanoid robot som är ungefär en halv meter stor som har många olika sensorer. Och ansiktsigenkänning och vi kan programmera Nao, men det finns också färdiga program. Han kan till exempel instruera i Tai Chi. Vi har använt honom till exempel när vi haft en workshop där våra besökare fick skriva haiku-dikter. Och sen läste Nao upp dikterna. Det var mycket uppskattat. Sen jobbar vi också med 3D på olika sätt. Vi har ett PlayStation VR och ett HTC Vive för att visa på och erbjuda möjligheter att testa VR. Vi jobbar mycket med green screen på olika sätt för att det är väldigt tacksamt och enkelt att sätta upp. Och vi har även tillgång till en drönare. Och de här sakerna jobbar vi tillsammans med våra besökare i olika former av workshops, prova på tillfällen och så. Men vi har också andra arrangemang och temadagar. Vi har till exempel haft tema smarta hem och smarta digitala prylar. Vi har haft en dag kring demokrati och delaktighet. Och självklart är vi också med i de kampanjer som Digidel-nätverket har. Med All Digital Week och e-medborgarveckan. Sen det här benet att vi ska jobba med digitaliseringsfrågor i staden. En sak som vi gör där är Digideli, där vi har lunchträffar för erfarenhetsbyten på olika sätt med andra som jobbar med frågorna i staden. Vi kan se att den här ökade synligheten som Digidel har gett oss har också fått olika effekter. Till exempel så har vi blivit inbjudna till att vara med i ett Urban Agenda projekt som är ett EU-projekt kring digital transition och där är vi en av 3 städer som tittar på hur man kan jobba med metodutveckling kring digital inkludering. Vi har ju hört om siffrorna runt 5% här i Sverige, men om man tittar på södra och östra Europa så brukar man prata om att det är 35-40% av människorna som inte är digitalt inkluderade. Så där är ju väldigt stora utmaningar. Det är tyvärr inget projekt som ger oss pengar, men det ger oss mycket erfarenhetsutbyte. Och det är roligt att få se hur de andra städerna jobbar med de här viktiga frågorna. Digidel Helsingborg är en prototyp och tanken är att vi ska förändras och utvecklas under de här 3 åren tillsammans med våra användare. Och nu har vi
under oktober och november jobbat med en större invånarinvolvering för att följa upp den som gjordes innan projektet startades. Och då har vi arbetat med observationer och tyckt till anslagstavlor och intervjuer bland annat. Och sen loggade vi också under 3 veckor alla frågor vi fick i vår informationspunkt. Och här kan ni se 2 citat då från 2 användare som jag tyckte var ganska typiska. Idag behövde jag tillgång till wifi. De bygger om där jag bor och wifi där nere. Jag har en iPad hemma, men jag tycker om att använda datorerna på biblioteket för att det är bättre med tangentbordet. Och sen har vi då från en av våra stammisar, bästa stället i stan. Man får god hjälp av trevlig personal. Och när vi tittade på de här vanliga frågorna som vi fick i informationsdisken så kan vi se att det finns en del vi kan förbättra. Mycket frågor handlar idag om en ganska krånglig process vi har för utskrifter och kopiering till exempel. Så där kan vi direkt se att det här kan vi förbättra och göra bättre. Sen blev vi kanske lite förvånade över att det inte var så mycket frågor som vi kanske hade förväntat oss kring bank-ID och hjälp med myndighetskontakter och så. Det är klart att vi får dem fortfarande, men vi tänker att det kanske också har att göra med att det är frågor som ofta tar väldigt lång tid. Och det kan ju göra att man kanske upplever som att man får fler frågor än man faktiskt får. För oss har det varit avgörande och jätteviktigt att ha olika samarbetspartners i DigiDel Helsingborg. Självklart då det vi har tillsammans med digitaliseringsavdelningen. Men vi jobbar också med flera andra. Lite crashad PowerPoint här ser jag. Ja. Men 3 stycken som jag vill lyfta särskilt är NTI-gymnasiet, som är gamla IT-gymnasiet, där vi har ett samarbete där vi tar emot praktikanter från den utbildningen. Och de är med och har aktiviteter tillsammans med våra användare, men hjälper också oss med den digitala kompetensutvecklingen. Sen har vi träffpunkter Helsingborg, står det. Även om det är lite svårt att utläsa där. Och det nämnde jag i början. Och det är att vi är ute på de här träffpunkterna som finns på olika ställen i staden. Och genomför aktiviteter kring digital inkludering. Och det är väldigt viktigt just det här att det räcker inte med att ha ett digidelcenter på biblioteket. Utan vi kan se att om vi vill göra skillnad så måste vi också röra oss utåt och vara där de som behöver vår hjälp faktiskt finns. Vi kan inte räkna med att de hittat till oss eller kommer till biblioteket. Och en annan viktig samarbetspartner är såklart DigiDel-nätverket. Det är en jättebra erfarenhetsbank och stöd man kan få därifrån. Och sen jobbar vi också med många andra förvaltningar i staden som har varit med och haft arrangemang och genomfört aktiviteter i ytan. Och nu det är ju inte bara vi i projektgruppen och avdelningen SÖK som jobbar med att vara ute i DigiDel, utan hela biblioteket använder ytan. Imorgon har vi en SFI-dag till exempel, och då kommer de ha många olika aktiviteter ute i ytan. Jag ska också säga någonting om Helsingborg som stad. Det är en stad som jobbar mycket aktivt med digitaliseringsfrågor. Och det har ju varit hjälp för oss för att få igenom det här projektet. Man har jobbat mycket med frågor kring öppen data och fritt wifi på olika offentliga platser i staden. Men även saker som smarta papperskorgar som larmar när de är fulla och livbojar. Om man tar bort dem så går det automatiskt larm till SOS och sådana saker. Man ordnar också en näringslivsträff, HBG Talks, där näringslivet kan möta det offentliga. Och i år var temat en fullmatad dag på temat människan och maskinen. Det finns även en innovationshubb som är väldigt nystartad som heter HBG Work som ska jobba just med olika spännande projekt, hur man kan göra bättre e-tjänster för
invånarna i staden. Och där är vi också med på ett hörn då vi har projektmedlemmar som sitter med i båda grupperna. Vill man veta mer om hur man jobbar med digitalisering i Helsingborg så kan man gå in på digitalisering.helsingborg.se som är en blogg som drivs av vår digitaliseringsdirektör Martin Gyll. Sista, några framgångsfaktorer. Vad är det som har gjort att vi har lyckats i vårt projekt? Och jag tycker att det är jätteviktigt det här att vi haft med oss våra användare hela tiden. Att vi började med en stor invånarinvolvering och att vi nu följer upp den. Att man samarbetar med andra aktörer i staden som också är intresserade av att jobba med frågan. Och att arbeta strategiskt, både gentemot andra förvaltningar men också mot politiken. Och är ni nyfikna på mer får ni gärna komma till Helsingborg. Träffa oss på Digidel Helsingborg. Enklast är att kontakta oss via digidel@helsingborg.se. Tack så mycket.